Då backar jag lite så får vi en bra profil rakt in i tegelväggen. Welcome! Vad ska du göra, en sån cribs? Produktplacering. Ja, jag vet inte riktigt, men jag tänkte vad fan, jag kan ju ha den här med mig. Får vi se vad det blir av det liksom. Jag har ingen aning. Du får väl börja med att presentera först mig snabbt vilken YouTube-kanal du är på och sen dig själv som gäst. Okej, tydligen så är vi på Lars Dyrendals YouTube-kanal. Och jag och Lars har precis spelat in Hackade Liv-podden, avsnitt 60... Är det 4 eller? Ja, du sa nog 64. Jag tror det. Jag tror nämligen att det är det. Det blir så jättebra. Att, ja, så att, och jag och Lars har känt varandra online. Sen jag hittade dig 2015-2016 har vi ju snackat om precis. Jag köpte pdf-en och mitt annat. E-boken heter väl idag. Mm. Och så på den vägen är det så har vi gjort likvärdiga resor när det gäller fastighetsrelaterade saker. Och idag är vi ju faktiskt, du kom ju faktiskt, tog dig tid att komma till Göteborg. Från hela vägen från Amerika. Och idag är vi hemma där jag bor. Vi börjar först med vårt, vi delar ett intresse framförallt. Eller en business, en bransch som är vad min kanal fokuserar på. Det är fastigheter. Ja. Och du började din karriär för, när började din karriär? Ja, om man ser till fastigheterna. Mm. Men grejen är, jag ska väl ta så här. För det första så glömde jag säga att jag heter Christian Werbrand. Och har kontot Hackade Liv på Instagram. Ja. Och podden. Hackade Liv-podden. Och där har jag berättat hela storyn när jag styrde om hela mitt tänkande och mitt liv egentligen när det gäller den ekonomiska delen. För att jag var 2014, första september, det var då det började egentligen. Mm. För jag bestämde mig då att det här går inte att fortsätta så som det görs. Väldigt duktig på att ta in pengar, väldigt duktig också på att spendera pengar. Jag hade inga pengar kvar per månad utan fick jobba, nästa månad fick göra samma jobb igen för att få samma pengar och så vidare. Och det jag kände bara att vad fan ska jag hålla på med det här hela livet? Funkar ju inte. Så att på den vägen var det och jag började ta tag i ekonomin. Och började, vi snackade om det också, du vet, hög sparkvot, investera, allting övergripande eller som är kvar. Allt extra arbete som gjordes som jag ändå hade hela tiden, det gick in på i det här fallet börsen. Fonder, aktier, utdelningsaktier och så vidare. Och så under den tiden så var jag intresserad också parallellt då. För min svåger var intresserad av fastigheter. Så började jag titta lite grann runt omkring vad som fanns i Sverige. Hittade inte så mycket. Jag hittade plötsligt någon kille som heter Lars Dyrendal. Och i samband med det också hade jag hittat Bigger Pockets. Var det kanske Sveriges första fastighets-YouTube-kanal? Ja, det måste det ha varit. Det måste det ha varit. Jag hittade på YouTube, absolut. Det var några få klipp där och då på den tiden. Och du hade ju även din hemsida. Några pdf-er vet jag. Ja. Och jag hittade ju, jag gick ju inför att vi träffades idag så hittade jag ju pdf-en från 2016, 24 januari 2016. Så innan det hade jag ju kollat upp det lite då. Och på den vägen är det. Och 2017, apropå då det du sa med fastigheter, så tillträdde jag första fastigheten 2017, 1 februari. Och det var vad för typ av fastighet? Det var en hyresfastighet på 7 enheter. Som vi säger, sjulägenheter. Det var en stor affär att börja med, det var modigt. Ja, jag körde ju väldigt, väldigt i samband med dina pdf-er. Och att jag slaviskt följde Bigger Pockets och lyssnade på allting de gjorde när det gäller podden. Läste mycket, mycket böcker, lärde mig att räkna. Så var jag från till, ska jag köra börsen eller ska jag fastighet? Ska jag, du vet, fram och tillbaka, jag velade fram och tillbaka. Och så jag räknade på väldigt många fastigheter. Och så hittade jag helt plötsligt en fastighet. Som den här kalkylen då som jag hade lärt mig och drillat. Att fan, det stämmer ändå. Vad är det som inte är så här riktigt? Och slutade med att jag, och det var budgivning på den. Så jag tänkte bara, vad fan, bara räkna och kolla. Och så vet jag en tisdag. Hemma i sängen och sa till Malin och min fru så hade jag bara, fan jag tror jag lägger bud på detta. Och du har inte sett, jag har sett en bild på huset. Jag har inte sett något annat. En bild. Jag visste att det var en dränering som var tungt att göras. Och att det var 6 lägenheter uthyrda. Såg lite möjligheter med att potentiellt göra någonting. Lade bud. Det gick hem. Jag lade bud och så ringer mäklaren mig, men du, fan du kom in rätt bra här. Det verkar som att de andra droppar av. Jag bara, vad fan händer? Och så snackar jag att adrenalin bara, vad har jag gjort? Och så vann jag budgivningen. 25,50, 2 miljoner 550 000. För den här, den låg 1,5 timme ish utanför Göteborg.
Och jag sitter på tillträdet. Förlåt mig, jag sitter på kontaktskrivningen. För ja. Tillträdet var längre fram. Men då sitter säljaren på andra sidan bordet, träffar honom. Och så berättar jag, ja men du vet där på huset. Nej, jag har inte sett det nu, sa jag. Han bara, jag bara ramlade av stolen. Ja, vad fan säger du? Du har inte sett det. Du måste ju åka hit nu då. Alltså jag fick en bra kontakt med säljaren också. Ja. Så på den vägen var det. Sen ska jag säga så här. För att släppa det här att, vad fan är du inte klok? Du kan inte köpa något bara på en bild. Jag hade ju klausulen då att det skulle göras en besiktning. Och var det någonting utöver det han hade sagt så kunde jag backa. Så det var väl min lina, skulle jag säga. Annars så körde jag. Och den är, om inte annat så är det en bra story. Vad blev affär nummer två? Det blev mäklaren som mäklade det första huset. Sa att han inte alls ville sälja sina två hus till mig. Som jag ville köpa. Mm. Och det visade sig att jag fick köpa dem ett år senare tillträdde. Jag har två husen bredvid. Ja. Och sen har du ju vuxit på. Så nu har du ju vuxit långt förbi mig också. Ja, alltså vi snackar ju inte så mycket om enheter, men jag vet ju att jag ligger på, vi snackar ju enheter, jag var ju väldigt slavisk på enheten, du vet, Grand Cardone, units och så vidare, va? Jag var väldigt sådär inne i det också, men 2019 kände jag bara att, fan, nu räcker det, nu får ta det lite lugnt, jag fokuserar på networthet, eget kapitalet, vilket jag gör mycket, mycket mer idag. Alltså bara det, jag tycker det är det som triggar mig. Sen nu när du frågar mig om enheter och hur man blir det, ja men nu är vi uppe i lite, jag tror det är strax över 80. Det är jättebra. Ja, fyra år och några månader. Du växer så fort framförallt, sen är det som sagt, det är ju kapitalet och inte så enheterna, men det är ju mycket, det är ju många affärer. Det har det blivit, absolut, och det är ju någonting som, det är ju, som jag berättade precis, och det som du också ville snacka om innan, adrenalin bara pumpar på första och det är bara så här, och så nästa blir det ändå lite, ja men fan, börjar den komma in i lite grann, och sen blir det ju affärer som blir helt uppåt väggarna tokiga ändå, fast den har varit med en stund, så att... Nej, det rullar på. Vill du berätta om din senaste affär? Tänkte du på tillträdet nu eller? Nej, den här stora, det som är alldeles färsk. Ja, precis, den som vi tillträder nu i juni. Ja, det. Det är den största investeringen som jag gjort då. Jag säger vi, det är alltså min familj liksom, min fru framförallt också, som är min partner. Och vi tillträdde den i juni. Det är en stor pjäs i Göteborg med 20 lägenheter och två lokaler. Så att det är riktigt kul. Det är häftigt. Ja, det är jävligt roligt det. Så sen har jag en hel del någonting som inte är så vanligt. Jag har ju lite olika ben. Jag har ett hyresfastighetsben och sen har jag ett BRF-ben som jag kallar det. Där jag har en hel del bostadsrätter, singellägenheter då, som är också då för uthyrning. Det är ganska ovanlig grej. Och du lyckades pitcha för din fru att ni ska gå och köpa ett hus på 22 lägenheter. Men nu har du en ännu svårare utmaning och det är att pitcha det här attefallshuset du vill ha. Ja, men jag har ju tänkt på det jättelänge. Och så hade jag någon idé då att jag skulle, men fan, vi flyttar in, vi får det helt fräscht nytt, vi bygger ett och så bor vi där och så hyr vi ut vårat hus. Det ligger bra, men det är inte riktigt gott hemma. Ska vi gå och titta på vad du vill göra? Kan vi göra. Nej men nu har vi påbörjat en renovering. Vi har ju bott här i 14 år. Jag har inte gjort någonting med huset egentligen. Men nu då, senaste veckorna och månaderna, så har vi faktiskt påbörjat någonting. Och som du ser här på baksidan så har vi börjat plöja upp allting. Det här var ju en stor äng här först. Och sen en mossig jäkla gräsmatta-ish. Och sen har du och hela baksidan och allting. Sen ser man då det staketet som har kommit upp nu. Du såg ju bilderna förut, det finns på Instagram-kontot, hur det såg ut innan med mycket mur och så vidare. Nu har vi staket och vi har skiffer lite här och var. Och, ja, det är ett ganska stort projekt just nu. Sen då som vi snackade med dig om att, fan, vi nämnde ju här, vad hade du placerat attefallshuset om vi nu snackar attefallshus? Jag tänker så här, om du tittar på det, om jag vore att tänka då utan att... grejen är så här, och hjälpte. Jag håller på att stå på näsan. Här då, där har ju vi en klockren yta. Så är det ju. Däremot, med det sagt, så har vi ju vårat vardagsrum snett ner vänster. Och det är nog inte jätteoptimalt, tror jag. Det blir ju lite nära varandra. Ja, och då tänker jag att här vi står nu, typ här, hade varit lite bättre. Tror jag. För att
ja, ha någon form av privacy. Sen vet jag ju till exempel, då måste man ju kanske ha en ingång för folket som, så att du inte går in i, ja, ni förstår, med privacy och så vidare. Så att det är väl mina tankar då, om man nu ser ett attefallshus. Du får väl ha en parkering eller något också, var ska man parkera tänker du? Jag tänkte potentiellt att kanske skulle ha någonting, om man bygger någon parkering här, eller också tar man parkeringen på andra sidan huset, eller längre ner vid vägen till. Det var väl, det är sådana saker. Jag tänker att det här gräset, inte mycket kvar, men jag tänker att vi håller kvar det. Det är väl det mina tankar. Och sen hade vi ju en, sen snackade vi lite grann om kostnader och så vidare. Det är ju, ja, precis, där är den. vad är det liksom? Varför slänger ni in grejer i min trädgård? Sen att det ser ut som ett härke just nu, det kommer ju bli väldigt bra när det blir klart. Men undrar jag lite grann, du är välkommen till Sverige i alla fall, men varför är det sånt här väder helt plötsligt? Vi har haft väldigt, väldigt bra väder. Jättefint. Ja. Men det här är ju exklusivt för mig. Det är lite unikt. Men... ja, precis. Nej, men alltså, jag är ju skitsugen såklart. På att göra något sånt. Och du vill, varför vill du ha attefallshuset? Nej, men grejen är så, både du och jag, vi ser ju möjligheter med det mesta. Och där har vi ju en möjlighet, det finns ju yta, mycket döyta, som kan användas något annat tycker jag. Och kan du, eftersom vi bor väldigt centralt och nära till allt i Göteborg, så är det ju inte så svårt att kanske få ganska bra pengar för att hyra ut en del av din fastighet utan att det är där du bor, i din byggnad. Utan det är en separat byggnad. Så att det för mig är det ju egentligen en no-brainer. Om man ser till att... avkastningen blir ju bra i förhållande till de flesta investeringarna vi gör. Vi har möjlighet att göra. Ja, och sen har ju du... Ja, precis. Avkastningen är jättebra. Folk som... det är ju inte så att du kan ha ett börsår som 2021 hela tiden. Eller hur? Det är svårt. Ja, det går, alltså, det är ju tokigt. Och folk bara kanske förnyser åt 10%. Men vi vet ju att 10% är jäkligt bra. Det är ju det. Ja, du kan ju garantera. Låna till 1,5 och så tjänar du 10. Precis, och sen inte bara det, utan du har ju, du adderar ju värde i din befintliga fastighet. Och om du någon gång ska exita och sälja, ja, då är det ju en USP då, som jag kallar det, en unique selling point egentligen. För att, men har du en hyresgäst där då? Ja, men... Det går gratis, ja. Täcker lånekostnaden. Ja, och då är vi tillbaka till Biggie Pockets igen då, med house hacking och så vidare. Mm. Som du började tidigt med. Hacka ditt liv. Ja, och så hacka ditt boende och hacka allting. Mm. Ja. Det är väldigt trevligt, Tom. Ja, jag gillar den. Alltså, nu har vi ju, allting var betong kan man säga, när hela fundamentet där, för det är trappor och allting. Och nu har vi ju lagt skiffer överallt istället och det blev ett jättelyft. Och det såg ju du också, de här bilderna, hur... Ja, ja. Ja, det får vi göra. Just den bilden, där har du väldigt mycket före och efter. Och det kommer bli jättemycket bättre såklart. Men... Ja... Nej. Vi gick igenom, vad tror du det kommer kosta med ett attefallshus? Det kan vi prata. Ja, precis. Jag har ju lärt mig en hel del nu. Så nu kan du sälja in det till dig själv. Ja, precis. Nej, men vi gjorde ju en snabb kalkyl och tog i från tårna och sa, men vi säger 1 miljon bara för enkelhets skull. Men du kan ju utan problem landa en sån här affär på 850 och få ett jäkligt schysst hus. Det kommer vi ju fram till. Och då gjorde vi ju lite bara mellan tummen och pekfingret. Där kan du ju tweaka och skruva på ganska mycket olika saker. Men jag tror ju säkert, men har du en kalkyl på en miljon till exempel, så blir ju allting som kommer under det en ren bonus. Kan du hitta på något roligt? Mm. Och vad tror du kan få in i hyresintäkter här? Nej, men alltså, det är ju, jag tror det blir svårt att inte få minst 100 000. Så kan vi säga. Så det håller jag med om. Ja, på året. Och vad får du adderade kostnader, ränta och lån och el och vatten, vad tror du? Nej, det blir, alltså, grejen är så här, men vi har ju rätt trevliga med ränteavdrag och så vidare. Men låt säga att du potentiellt har ett övervärde i din kåk och lyfter helt enkelt. Du vill göra renoveringar hemma. Du lyfter upp på en befintlig kåk med en ränta på, utan att kanske blinka, på 1,5%. Det är ju ganska högt om man inte förhandlar riktigt bra. Men säg 1,50 då. Alltså det är ju, hur man säger. Och sen har du kanske, vad kan driften ligga på?
Jag tror inte ens i närheten, men nu säger att det kostar 500 spänn i månaden då. Det stämmer ganska bra om man bor permanent i det. Ja, ja, utan att veta. Men 500 spänn, det är 6000 på året. Alltså, och så plus lite ränta på det. Säg 2% ränta och du lyfter 2,1 miljon. Det är ju 20 000 på året. Det är 26 000 kronor som du har i drift. Så 75 000 i vinst. Ja. Vad kan du ge frugan för 75 000 om året? Jaha, där har du det. Ja, men hon får ju en Coop minikoper nu. Ja, ja. Jag ska ju ha Mustangen. Och så en vecka på Mallis och så. Ja, vi ska ju dit. Ja. Vi tänkte skulle åka till Palma, så vi hoppas, vi har ju den här covid-beviset nu. Så att vi hoppas att vi kan flasha det. Just det. Mm. Där har du ju säljpitchen. Mallis och elbil. Ja, men vad är det här? Varför? Lars, du kommer hit. Jag tänkte att you bring the sun. Men det gör du inte, du bring the rain. Ja, det här är hemskt. Nu går vi in igen. Ja. Tack för rundturen Christian, ja, tack för att du är med på. Ja, ja, tack själva. Det är grymt att höra. Hoppas vi får komma och besöka dig snart. Ja, ja, jag hoppas jag kommer över till er också i staterna. Välkommen. Tack. Hej, hej. Hej då.